Lektion 1. Komfortdrycker. Vad är en komfortdrink du njuter av på en kall dag? Jag älskar en varm kopp kakao. Det värmer mitt hjärta. Det låter härligt. Lägger du till något speciellt till det? Ja, jag brukar lägga till marshmallows och ett strö kanel. Det låter gott. Kakao kan verkligen lyfta humöret. Det väcker minnen från min barndom. Det är väldigt tröstande. Jag kan se varför. Vad tycker du om att göra medan du dricker det? Jag läser ofta en bra bok eller tittar på en film. Det är ett perfekt sätt att slappna av. Jag kanske följer med dig nästa gång. Lektion 2. Stödja mental hälsa. Vad är en liten sak du gör för att stödja din mentala hälsa? Jag tar korta promenader i naturen när jag känner mig stressad. Det låter uppfriskande. Hur hjälper det dig? Det rensar mitt sinne. Naturen får mig alltid att känna mig lugn. Jag håller med. Att vara utomhus kan vara mycket upplyftande. Ja, det gör att jag kan andas och reflektera. Det är mycket fördelaktigt. Kanske borde jag prova det också. Det kan hjälpa mig att hantera min stress. Du skulle njuta av det. Naturen har ett speciellt sätt att läka. Jag ser fram emot att uppleva det. Tack för förslaget. Lektion 3. Förbättringar av relationen. Vad är en enkel vana som förbättrade dina relationer? Jag började träna aktivt lyssnande. Det har förändrat allt. Det är en bra vana. Hur gör du det här? Jag fokuserar helt på den andra personen när de pratar. Det låter effektivt. Märker du skillnad i konversationer? Absolut. Människor känner sig värderade när de verkligen hörs. Jag håller med. Det visar att du bryr dig. Vilka andra fördelar har du hittat? Mina relationer känns djupare och mer meningsfulla nu. Det är underbart. Aktivt lyssnande är en värdefull färdighet att ha. Lektion 4. Stunder av stolthet. Vilket ögonblick var du förvånansvärt stolt över dig själv? Jag sprang en gång ett maraton och det förvånade mig. Det är imponerande. Vad motiverade dig att delta? Jag ville utmana mig själv och förbättra min kondition. Och du åstadkom det. Hur kände du dig under loppet? Jag kände mig stolt över varje mil. Det var både tufft och givande. Det är en otrolig prestation. Vad lärde du dig av den erfarenheten? Jag lärde mig att jag kan göra mer än jag tror. Det drev mig bortom mina gränser. Det är en läxa som vi alla bör komma ihåg. Grattis till din prestation. Lektion 5. Collegeminnen. Vad är ett minne från college du fortfarande skrattar åt? Jag minns den gången jag snubblade på scenen under en presentation. Det låter pinsamt. Hur hanterade du det? Jag skrattade åt det och det gjorde mina klasskamrater också. Det är ett bra sätt att klara sig. Humor kan lätta besvärliga stunder.
Ja, det blev ett delat skämt bland vänner. Förändrade det hur du kände inför att tala inför publik? Det gjorde det. Jag blev mer avslappnad eftersom jag lärde mig att inte ta mig själv för allvarligt. Det är en viktig lektion. Tack för att du delar med dig av det roliga minnet. Lektion 6. Den ögonöppnande filmen. Vad är en film du såg som ändrade ditt perspektiv? Jag såg nyligen en film som heter A Beautiful Mind. Den berättar historien om John Nash, en lysande matematiker. Jag har hört talas om den filmen. Vad med det förändrade ditt perspektiv? Filmen skildrar Nashs kamp med psykisk ohälsa. Det fick mig att inse hur medkänsla är viktigt. Det låter kraftfullt. Tyckte du att någon speciell scen var slående? Ja, en scen rörde verkligen mitt hjärta. Nash berättar om sina inre demoner men strävar efter ett bättre liv. Det måste ha varit inspirerande. Har det ändrat din syn på psykisk hälsa? Absolut. Det öppnade mina ögon för de utmaningar som många möter tyst. Jag uppskattar hur filmer kan förändra våra perspektiv. Skulle du rekommendera det till andra? Lektion 7. Daglig prioritering av uppgifter. Vad är en daglig fråga du ställer för att prioritera uppgifter? Jag frågar mig alltid, vad är den viktigaste uppgiften idag? Det är ett intressant tillvägagångssätt. Hur bestämmer du vad som är viktigt? Jag analyserar deadlines och den potentiella effekten av varje uppgift. Det låter systematiskt. Tycker du att det hjälper dig att hålla ordning? Ja, det gör det. Det håller mitt fokus skarpt och min stress låg. Vad händer om två uppgifter verkar lika viktiga? Jag väljer den som passar bäst med mina mål. Denna metod fungerar bra för mig. Det är vettigt. Jag kan prova din metod för mina uppgifter. Lektion 8. En nostalgisk doft. Vad är en lukt du saknar från en plats du bodde? Jag saknar verkligen doften av färskt bröd från min mormors kök. Det låter tröstande. Vilka minnen ger den doften tillbaka? Det påminner mig om familjesammankomster och varma samtal. Det är värdefulla minnen. Har din mormor lärt dig att baka? Ja, det gjorde hon. Varje recept bar en historia och en lektion. Det låter som en vacker upplevelse. Bakar du det brödet ibland? Jag försöker replikera det, men det smakar aldrig detsamma. Kanske är det kärleken som gjorde det speciellt. Lektion 9. Lämna huskontrollen. Vad är en sak du alltid kontrollerar innan du lämnar huset? Jag kollar allt om jag har mina nycklar. Det är viktigt. Det är en bra vana. Vad händer om du glömmer dem? Om jag glömmer mina nycklar känner jag mig orolig och oförberedd. Jag förstår känslan. Har du en särskild plats för dina nycklar? Jag håller dem i en skål vid dörren. Det hjälper mig att komma ihåg. Det är en smart strategi. Har du någonsin varit utestängd? En gång var jag utestängd i timmar. Det var frustrerande.
Jag kan föreställa mig. Din rutin verkar fungera bra för dig nu. Lektion 10. Små avlat. Vad är en liten njutning som lyser upp din arbetsdag? Jag tycker om att ha en bit mörk choklad på eftermiddagen. Det låter härligt. Hur höjer det ditt humör? Choklad ger mig en snabb energiboost och får mig att känna mig lycklig. Vilka andra små avlat tycker du om? Jag gillar också att ta korta pauser för en snabb promenad utanför. Motion och frisk luft kan vara uppfriskande. Har du märkt någon skillnad? Ja, det förbättrar mitt fokus och kreativitet. Det verkar som om du har hittat en perfekt balans. Lektion 11. Gör helgerna speciella. Hur får du helgerna att kännas speciella? Jag ägnar tid åt en hobby jag älskar. Det ger glädje. Det låter underbart. Vilken är din favorithobby? Jag tycker om att måla. Det gör att jag kan uttrycka mig kreativt. Det är imponerande. Har du en speciell plats för din målning? Ja, jag har en liten studio hemma. Det känns inspirerande. Hur känns det efter målningen? Jag känner mig fullbordad och avslappnad. Det är en givande process. Jag kan se varför du älskar det. Lektion 12. Oväntade smakparningar. Vad är en smak du parar oväntat men älskar? Jag tycker om att para jordnötssmör med pickles. Det låter oväntat. Hur upptäckte du denna kombination? En vän föreslog det under en mellanmålspaus. Jag var nyfiken. Vad tänkte du efter att ha provat det? Jag blev förvånad över hur bra de kompletterar varandra. Det är fascinerande. Rekommenderar du andra att prova det? Absolut. Det kan låta konstigt, men det är utsökt. Jag älskar att prova nya saker. Tack för att du delade den unika parningen. Lektion 13. Imponerande museer. Vad är ett museum eller galleri som lämnade ett starkt intryck? Louvren i Paris berörde mig djupt. Jag kan föreställa mig. Vad gjorde det så minnesvärt för dig? Konstverken berättar historier. De förbinder det förflutna med nuet. Hade du en favoritbit där? Ja, Mona Lisa fängslade mig. Hennes uttryck är mystiskt. Det måste ha varit en fantastisk upplevelse. Det var det verkligen, John. Rekommenderar att besöka den någon gång. Tack för att du delar med dig av en så inspirerande upplevelse. Lektion 14. Förenkla livet varje månad. Vad är ett sätt du försöker förenkla ditt liv varje månad? Jag städar ett specifikt område i mitt hem varje månad. Det låter produktivt. Hur bestämmer du vad du ska rensa? Jag fokuserar på områden som ackumulerar föremål över tid. Som min garderob. Det är förmodligen mycket befriande. Tycker du att det hjälper ditt tänkesätt? Ja, det ger klarhet och fred. Jag känner mig lättare.
Hur hittar du tid att göra detta? Jag avsatte en dedikerad dag. Det blir en personlig ritual. Det är en bra idé. Tack för ditt insiktsfulla tillvägagångssätt. Lektion 15. Energigivande sånger. Vad är en låt du spelar när du behöver energi? Jag älskar låten Uptown Funk av Mark Ronson. Det är ett optimistiskt val. Vad sägs om låten som ger dig energi? Rytmen är smittsam. Det får mig att vilja dansa. Hur motiverar det dig under ditt arbete? Det höjer mitt humör och håller mig fokuserad. Det låter effektivt. Har du några andra favoriter? Jag gillar också Happy av Pharrell Williams. Det lyfter alltid mitt humör. Musik är ett kraftfullt verktyg. Tack Anna för att du delar dina favoriter. Lektion 16. Lyxig hemförbättring. Vad är en liten hemförbättring som kändes lyxig? Jag har nyligen lagt till ett regnduschhuvud i mitt badrum. Det känns som ett spa. Det låter underbart. Hur förändrar det din duschupplevelse? Vattnet rinner som ett milt regn. Det får mig att känna mig avslappnad och uppfriskad. Jag ser hur det kan vara lyxigt. Installerade du det själv? Det gjorde jag. Det var förvånansvärt enkelt och billigt, men effekten är stor. Har du märkt några skillnader i ditt humör eller avkoppling? Ja, jag njuter av mina duschar mer. Det är ett ögonblick av fred i min tid. Intressant. Det låter som att en liten förändring kan ge stor glädje. Lektion 17. Upprätthålla långväga vänskap. Vad är något du gör för att upprätthålla vänskap på lång avstånd? Jag skapar ett schema för virtuella kaffedatum med vänner. Det låter smart. Hur hittar du tid för dessa datum? Vi kommer överens om en specifik dag varje månad, vilket gör det lättare för alla. Använder ni någon speciell plattform för dessa möten? Jag använder oftast videosamtal. Det gör konversationen mer personlig. Det är en bra idé. Har du funnit att det hjälper till att hålla vänskapen stark? Definitivt. Att se deras ansikten gör skillnad. Det känns mer verkligt. Jag kan föreställa mig. Det är trevligt att ansluta trots avståndet. Lektion 18. Säsongstraditioner. Vad är en tradition som hjälper dig att markera årstiderna? Varje höst plockar jag äpple med min familj. Det är en speciell tid. Det låter härligt. Vad tycker du mest om det? Jag älskar att vara utomhus. Den friska luften och vackra färger är förtrollande. Gör du något speciellt med äpplen du plockar? Ja, vi bakar pajer och gör cider tillsammans. Det för oss närmare. Det verkar som en underbar bindningsupplevelse för din familj. Det är det verkligen. Varje år skapar vi nya minnen tillsammans. Tack för att du delar denna hjärtvärmande tradition, Anna. Lektion 19. Öva självmedkänsla.
Vad är ett litet sätt att utöva självmedkänsla? Jag tillåter mig att ta korta pauser under stressiga dagar. Det är ett intressant tillvägagångssätt. Hur hjälper dessa pauser dig? De tillåter mig att ladda och få tydlighet. Jag känner mig mer balanserad efteråt. Vilka aktiviteter tycker du om under dessa pauser? Jag tar ofta en promenad eller läser några sidor i en bok. Det slappnar av mitt sinne. Det är fantastiskt att ha enkla sätt att ta hand om sig själv. Ja, självmedkänsla är så viktigt. Särskilt i utmanande tider. Tack för att du delar med dig av dina värdefulla insikter, Anna. Lektion 20. Matlagningsinnovationer. Vad är ett verktyg eller pryl som förändrade hur du lagar mat? Min instantpott har förändrat min matlagning helt. Det sparar tid. Det låter fantastiskt. Hur fungerar det? Den kombinerar flera tillagningsmetoder som tryckkokning och långsam tillagning i en maskin. Har du provat nya recept sedan du fick det? Ja, det har jag. Jag kan laga mat på en bråkdel av tiden. Det låter bekvämt. Hjälper det dig att äta hälsosammare också? Definitivt. Jag kan förbereda färska ingredienser lättare. Tack för att du delar med dig av det innovativa matlagningsverktyget, Anna. Lektion 21. Upptäck passioner. Vad är en fråga du ställer för att lära dig om någons passioner? Jag frågar ofta, vilken aktivitet får jag tappa koll på tiden? Det är en smart fråga. Varför tror du att det är effektivt? Det avslöjar vad som lockar dem. Det öppnar djupare samtal. Har du upptäckt några överraskande intressen från denna fråga? Ja, jag lärde mig en gång att en vän älskar keramik. Det öppnade mina ögon. Det är verkligen intressant. Det visar hur unik varje person är. Exakt. Vi har alla passioner som väntar på att utforskas. Tack för att du delar med dig av ditt tankeväckande tillvägagångssätt, Anna. Lektion 22. Koppla bort från jobbet. Vad är en hobby som hjälper dig att koppla bort från jobbet? Jag tycker om trädgårdsarbete. Det ger mig frid och glädje. Det låter underbart. Hur kom du in i trädgårdsarbete? Jag började under låsning. Det blev en kärleksfull flykt från daglig stress. Vad odlar du i din trädgård? Jag odlar grönsaker och blommor. De tillför skönhet till mitt liv. Trädgårdsskötsel låter avkopplande. Har det lärt dig något om tålamod? Ja, det har lärt mig att uppskatta tillväxtprocessen. Tack för att du delar med dig av denna berikande hobby, Anna. Lektion 23. Ändra perspektiv. Vad är en gång du ändrade dig om något viktigt? Jag trodde en gång att framgång bara handlade om pengar. Sedan dess har jag ändrat min åsikt. Det är en betydande förändring. Vad orsakade denna förändring? Jag deltog i ett seminarium om personlig uppfyllelse. Det öppnade mina ögon. Hur definierar du framgång nu? Jag ser framgång som att uppnå lycka och balans i livet.
Det är ett genomtänkt perspektiv. Har du delat detta med andra? Ja, jag uppmuntrar vänner att hitta sina unika definitioner av framgång. Tack för att du delar med dig av din inspirerande resa, Anna. Lektion 24. Firar traditioner. Hur firar du dina kulturella eller familjetraditioner? Jag skapar speciella måltider under kulturella helgdagar. Den kopplar mig till mina rötter. Det låter meningsfullt. Vilka måltider förbereder du? Jag lagar min mormors recept som har överförts. Hur påverkar dessa måltider dina fester? De påminner mig om familjesammankomster och skapar en känsla av tillhörighet. Det är vackert. Mat har ett sätt att föra människor samman. Exakt. Att dela dessa traditioner hjälper till att upprätthålla vårt familjeband. Tack för att du delar med dig av dina vackra firande, Anna. Lektion 25. Appar för sömnförbättring. Vad är en app som hjälper dig att sova bättre? Jag använder en sömnspårningsapp som heter Sleep Cycle. Det har förbättrat min vila. Det låter användbart. Hur fungerar det? Den analyserar mina sömnmönster och väcker mig under den lättaste sömnfasen. Har du märkt några fördelar sedan du använder den? Ja, jag känner mig mer utvilad och energisk under dagen. Det är imponerande. Sömn är så viktigt för den allmänna hälsan. Absolut. Rekommenderar den till alla som vill ha bättre sömn. Tack för att du delar en sådan användbar app, Anna. Lektion 26. En dag för utforskning. Vad är en plats där du vill spendera en hel dag på att utforska? Jag skulle gärna vilja utforska British Museum i London. Det är fascinerande. Det är ett utmärkt val. Vad gör det så intressant för dig? Museet har artefakter från forntida civilisationer. Var och en berättar en unik historia. Jag håller med. Historien är rik och fängslande. Finns det någon specifik utställning du vill se? Ska bli spännande att se Rosetta Stone. Det representerar nyckeln till gamla språk. Det måste vara imponerande på nära håll. Har du varit på ett museum förut? Ja, jag besökte Louvren. Det var en oförglömlig upplevelse. Museer kan transportera oss genom tiden. Jag tror att de inspirerar till djupare förståelse. Lektion 27. Små ekonomiska vanor. Vad är en liten ekonomisk vana som förbättrade din budget? Jag började spåra mina utgifter dagligen. Det har förändrat livet. Det låter effektivt. Hur spårar du dina utgifter? Jag använder en enkel app på min telefon. Det är mycket användarvänligt. Jag kan se hur det skulle hjälpa. Vad har du lärt dig av spårning? Jag har märkt vart mina pengar går. Detta hjälper mig att identifiera onödiga utgifter. Det är mäktig kunskap. Har ni gjort några betydande förändringar? Ja, jag minskade med att äta ute. Att laga mat hemma sparar pengar. Det är en bra strategi. Jag borde prova det själv.
Lektion 28. Ta pauser. Vad är ett sätt du påminner dig själv om att ta pauser under dagen? Jag ställer in en timer för varje timme. Det är en enkel påminnelse. Det låter bra. Hur mår du efter att ha tagit pauser? Pauser föryngrar mig. Jag återvänder till jobbet med ett förbättrat fokus. Jag håller med om det. Vad gör du under dina pauser? Jag sträcker mig, tar en drink eller tar en kort promenad utanför. Låter som utmärkta val. Hur lång tid tar du vanligtvis för dina pauser? Jag tar ungefär 5-10 minuter. Det fräschar upp mitt sinne. En sådan liten ansträngning leder till stora fördelar. Lektion 29. Morgonritualer. Vad är en morgonritual som hjälper dig att känna dig centrerad? Jag mediterar i 10 minuter varje morgon. Det sätter en positiv ton för min dag. Det låter lugnande. Hur mediterar du? Jag sitter på en lugn plats och fokuserar på mitt andetag. Detta rensar mitt sinne. Det låter fördelaktigt. Har du märkt några förändringar sedan du började? Ja, jag känner mig mer fokuserad och mindre orolig hela dagen. Meditation kan påverka vårt tänkesätt avsevärt. Har du andra morgonrutiner? Jag dricker också ett glas vatten och skriver i min dagbok. Det är utmärkt. Att föra en dagbok kan klargöra tankar. Lektion 30. Klassrumsminnen. Vad är ett barndomsklassrumsminne som sticker ut? Jag minns min konstklass levande. Det var mitt favoritämne. Konstklass låter roligt. Vad gjorde det speciellt för dig? Min lärare uppmuntrade oss att uttrycka oss. Det kändes befriande. Det är underbart. Har du skapat några minnesvärda projekt? Ja, jag målade en väggmålning med klasskamrater. Det främjade lagarbete. Det måste ha varit en fantastisk upplevelse. Vad lärde du dig av det? Jag lärde mig värdet av samarbete och kreativitet. De lärdomarna inspirerar mig fortfarande. Det är fantastiskt hur minnen kan forma oss. Lektion 31. Oväntade lärdomar från resor. Vad är en resa du tog som lärde dig något oväntat? Jag besökte Japan förra året. Det var en livsförändrande upplevelse. Det låter spännande. Vad lärde du dig där? Jag lärde mig vikten av mindfulness i det dagliga livet. Det är intressant. Hur såg du denna praxis i aktion? Japansk kultur betonar att vara närvarande. Jag kände mig mer medveten under mitt besök. Det är en betydande takeaway. Har du antagit några nya vanor från den resan? Ja, jag började träna mindfulness dagligen. Det har påverkat mitt liv positivt. Det är fascinerande hur resor kan öppna våra ögon. Lektion 32. Ogillade livsmedel. Vad är en mat du en gång ogillade men nu älskar? Jag brukade ogilla brysselkål. Nu tycker jag att de är läckra. Det är förvånande. Vad förändrade ditt perspektiv på dem?
Jag lärde mig att laga dem ordentligt. Rostning tar fram deras sötma. Det låter gott. Har du provat dem förberedda på ett specifikt sätt? Ja, jag steker dem med vitlök och olivolja. Det förbättrar smaken. Det är intressant hur matlagningsmetoder kan förvandla livsmedel. Absolut. Jag uppmuntrar andra att ge dem en chans. Jag kommer säkert att prova brysselkål igen, tack vare dina tips. Lektion 33. Anpassa arbetsytor. Vad är ett sätt du personifierar din arbetsyta? Jag dekorerar mitt skrivbord med växter och motiverande citat. Det låter uppfriskande. Hur påverkar dessa saker ditt arbete? De skapar en positiv atmosfär. Det hjälper mig att hålla mig inspirerad och fokuserad. Jag kan se hur ett personligt utrymme kan lyfta humöret. Har du ett favoritcitat? Ja, jag älskar det här citatet. Tro att du kan, och du är halvvägs där. Det är ett kraftfullt budskap. Hur påverkar det dig? Det påminner mig om att vara beslutsam, särskilt under utmanande tider. Att anpassa utrymmen kan leda till bättre produktivitet. Lektion 34. Välkomna gäster. Vad är en sak du gör för att gästerna ska känna sig välkomna? Jag förbereder ett mysigt utrymme för dem. Komfort är nyckeln. Det är omtänksamt. Vad inkluderar du i det utrymmet? Jag tillhandahåller mjuka filtar, snacks och drycker. Det skapar en varm atmosfär. Det är utmärkta detaljer. Hur svarar dina gäster vanligtvis? De uppskattar alltid ansträngningen. Det får dem att känna sig hemma. Det är mycket viktigt när du är värd. Har du ett favoritmellanmål att erbjuda? Jag älskar att servera hemlagade kakor. De är alltid en hit. Vem älskar inte kakor? Du har bra värdfärdigheter, Anna. Lektion 35. Favorit hemdofter. Vilken är en favoritdoft du använder i ditt hem? Jag älskar att använda lavendel. Det är lugnande och trevligt. Det låter härligt. Hur använder du det i ditt hem? Jag använder lavendel eterisk olja i en diffusor. Det måste skapa en lugnande miljö. Associerar du lavendel med något speciellt? Ja, det påminner mig om min mormors trädgård. Minnen kan öka upplevelsen av dofter. Absolut. Dofter har kraften att väcka känslor. Tack för att du delar din favoritdoft, Anna. Det är härligt att höra.